frenetisk. Verkligen. Det där var det jag köpte. Vad är det där rätt? Men vad gör du? Du har Då har du tappat spilt och någonting. gått allt. Ja, jag vet inte. Vänta. Nej, inte Nej, det men hållet. det var inte så mycket där inne som har gått. Det är inte ett normalt beteende. Men du är lite tokig. Men så gjorde de ju på dig och Ja. så slickade. Men det blev inte så just det. Det måste vara mycket mer smörgås som bor där. Alltså du är ju helt galen. Va?